procent och andel. Det vill säga, om vi vet hur många procent det är, hur mycket är det? Hur mycket är det av hela den mängden det handlar om? Jag ska ta lite ett exempel på hur man hittar kanske rätt räknesätt. Eller varför man räknar som man gör, ska vi säga. Om vi tänker att ett paket pennor innehåller 12 pennor. Hur många pennor innehåller då 3 paket? Ja, jag tror alla vet att man tar 3 gånger 12, det vill säga 36 pennor. Och på motsvarande sätt, 7 paket innehåller 7 gånger 12. Om man går till bråk, 2/3 paket innehåller 2/3 gånger 12. På motsvarande sätt med procenten, om vi ska ha 75% av ett paket, så tar man 75% gånger 100. Men procent betyder ju 100-del. Så 75% är ju samma sak som 75/100 gånger 12. Eller som kanske är vanligare, att du använder dig decimalformen, 0,75 gånger 12. Vilket man än räknar så är det 9. En del räknare har faktiskt en knapp som det står procentsymbolen på. Det enda den gör är att den dividerar med 100. Så jag tycker inte man ska förlita sig helt på den knappen, för den finns ju inte alls på alla räknare. Då kan man lika gärna lära sig utan till att 75% är 0,75 och använda decimalformen i så fall. Jag ska gå igenom flera olika metoder att räkna det här. För det finns väldigt många metoder. Jag har samlat 4 stycken här. Och jag kommer att säga, ta upp fördelarna och nackdelarna med de här olika metoderna. Sen är det bara att välja. Det är bra att kunna flera, för ibland kan en metod vara bättre och i en annan situation är kanske en annan metod bättre. Och jag har som exempel, hur mycket det är 38% av 125. Metod 1 är att utnyttja det här att procent betyder 100-del. Det vill säga 38% är 38/100. Och vi ska alltså ha 38/100 av 125. Som blir 47,50. Fördelarna med den här metoden är att den är logisk. Det är helt enligt definitionen på procent. Så vet man den så kommer det nästan av sig själv. Men det här är faktiskt en ganska ovanlig metod att använda. Och den är lite klumpig att slå in på räknare. Då är formel kanske den vanligaste metoden som folk använder. Särskilt äldre människor har lärt sig den i skolan. Och frågar man en äldre människa hur den räknar procent, så är det nästan säkert den här formeln som den använder. Och då är andelen lika med procenten i decimalform gånger den där hela mängden. Det vill säga i det här exemplet 0,38 gånger 125 euro. Som fortfarande blir 47,50. Här har vi positiva sidor med den här. Många använder den. Den är vanlig. Och den är snabb att knäppa på räknaren. Det är säkert den snabbaste att faktiskt liksom att skriva, kort att skriva, snabb att räkna på räknaren. Men här är kanske lite svårare att se logiken. Att ser man inte den här logiken i den här metoden, så måste man lära sig utantill. Så det här, då måste man välja att vill man lära sig det utan till. Å andra sidan är den så pass snabb att använda att det kanske är värt det. Och det här är ju en av de vanligaste situationerna när man måste räkna procent i verkliga livet. Är ju just en sån här, att man ska räkna ut andelen. Sen har vi det som jag kallar till via 1%.
som är den som jag rekommenderar ganska starkt ifall man har svårt att se sambandet i formeln. Och då räknar man först ut att vad är 1% av 125? Det vill säga 125 dividerat med 100. 1,25. Och när vi då ska ha 38% så ska vi ju ha 38 stycken 1-procentare. Vi ska alltså ha 38 stycken 1,25. 38 gånger 1,25. Då får vi fortfarande 47,50. Anteckningen är ju inte så lång som jag här skrev. Utan anteckningen är helt enkelt 38 gånger den här 1%. Och då ser man ju en likhet med den här tidigare, med den här min metod 1. Då var det där dividerat med 100 under 38. Nu är den nämnare till 125. Men hur som så måste man dividera med 100. Det positiva med den här metoden är att den är lätt att förstå. Om man lite tänker efter så är det ganska lätt att inse varför det funkar. Men det är ju en aning längre att skriva, en aning längre att knäppa på räknar. Så har vi en av mina favoritmetoder, därför att den är så mångsidig. Och det är att använda proportionalitet. Om vi har förhållande mellan 38% och 100%. Så är det ju samma som förhållandet mellan vår okända andel och hela mängden 125. För procenten är ju bara som en annan skala, så att säga. Och läser vi det här med korsvis så får vi 38 gånger 125 dividerat med 100. Det vill säga, vi får igen den här 100 i nämnaren. Och svaret blir fortfarande 47,50. Det riktigt starkt positiva med denna metod är att det är samma metod till all procenträkning. Och det är verkligen ett starkt plus. För många så känns det som att jag har en slags procentfråga ska man räkna på ett sätt och en annan slags procentfråga ska man räkna på ett annat sätt. Så det kan vara svårt om man, för en som inte helt har förstått procenträkning, kan det vara svårt att hålla reda på de här olika metoderna. Och här är den här samma metoden, så det räcker att lära sig en. Som negativt så kan den ju vara svårare att förstå, man måste förstå proportionalitet och det är definitivt mer att skriva. Men samtidigt så är det här att den här metodens styrka kommer riktigt bra fram sen i svåra procenträkningar. Så den har nog definitivt sin fördel, den här metoden, trots att den är mera att skriva.